Exempel på när du har en film som jag har lagt på skrivbordet. Klickar på den för att visa att här kommer en film som du till exempel har spelat in och lagt på skrivbordet då. Om du vill flytta den filmen och lägga den bland dina bilder på annonsen. Så när du är inloggad här så kan du på mina sidor. Förlåt, ja, du kan gå in där på mina annonser. Eller via system, lista annonser. Och du har troligtvis bara en post här. Så du klickar på den. Den här heter 311 i mitt fall. Och längst ner så ligger det bilder. Det du nu gör är att du tar den. Släpper den här. Låter den få ladda upp. Tar en liten stund. När den är färdig då så ligger filmen här. Och om jag ska titta på att det har funkat så kan man göra samma sak igen. Lista. Jag trycker på 311. Då kommer du direkt till den här annonsen. Och det tar några sekunder. Här ligger då filmen. Så när jag trycker på play på den så startar den. Jag hoppas det hjälper för att du ska veta hur du laddar upp en film. Lycka till!